1, 2, 3. Tallrik också. Och en klocka. Kan ni gissa vad den här veckans avsnitt av BP Matik går ut på? Ja, det är ju klart. Vi ska göra lite trolleri. Olika lika, olika lika. Vuff, vuff, vuff. Nej. Jag provar en gång till. Olika lika, olika lika. Vuff, vuff, vuff. Ja. Du är en höna. Höna! Okej. Jag kan inte trolla på riktigt, det kan jag inte. Jag hade någon idé om här att min fotograf som står här bakom, att han på något sätt skulle kunna göra någon trickfilmning här och så att det här, den här kryddan här blev till en höna, men det gick ju inte så bra. Däremot så ska vi faktiskt titta på någonting som känns väldigt, väldigt magiskt. Alltså någonting som har gjort väldigt många människor supernyfikna i flera tusen år. Grekerna, kineserna, babylonierna, egyptierna blev allihopa så här superfundersamma och nyfikna och förvånade över ett speciellt tal. En speciell siffra. Någonting som brukar kallas för pi. Har ni hört talas om pi? P-I stavas det. Sådär bara. Och pi har ju också en tjusig symbol. Den ser ut så här. Är några av er som har hört talas om pi? Nej, kanske inte alla som har gjort. Och vad är grejen med pi då? Varför är det så himla magiskt? Ja, jag kan väl säga att siffrorna, alltså värdet av pi, det är faktiskt 3, man brukar säga ungefär 3,14. Jättetråkig siffra, kanske något av det tråkigaste man har, vadå 3,14. Ja, ska man vara supernoga så kan man till och med skriva så här 3,14159. Ja, ni ser att jag kollar på en fusklapp som är här bakom kameran. För jag är så himla dålig på att komma ihåg sådana här långa tal utan till. Här är ju bara en pytteliten början på alla de här siffrorna som hör till pi. 3,14159265 3, bla bla bla. Och vad är det med det då? Det är till och med, människor är så himla fascinerade av det här så att de till och med varje år brukar tävla i hur många sådana här siffror eller decimaler som man kan komma ihåg utan till. Och just nu så ligger världsrekordet på att komma ihåg lite mer än 13 000 stycken sådana här siffror i följd efter varandra liksom. Det tar ju dagar att bara säga siffrorna. Det är helt sjukt att ens tänka sig att det finns människor som kan komma ihåg det utan till också. Ja, jag ska visa er i alla fall ett sätt som gör att jag också faktiskt tycker att pi är lite sådär mystiskt. Lite magiskt. För som ni såg här i början så råkade ju jag hitta en massa grejer på vägen in här i studion. Och ni kanske kan se vad de här grejerna har gemensamt, eller? De är ju runda. Allihopa är runda. Och det är det här som man i flera tusen år har blivit liksom förbryllad av. Det är just runda föremål. På något sätt så kommer det här att ha med pi att göra. Och det här kan ni göra där ni är just nu också. Ni kan gå runt på fritids, i klassrummet, i hemmet, ut på stan. Ha med en vuxen då, ni snälla. Och liksom ta fram alla runda grejer som ni kan hitta. Och sen behöver ni
snöre, linjal och en miniräknare. Okej? Vi kan börja med, vilken ska jag börja med, tycker ni? Ska jag börja med tallriken då? Vi ska göra en liten tabell här nämligen. Okej? Vi ska skriva upp lite saker, vi ska mäta lite saker, sen ska vi trycka någonting i miniräknaren. Så att det är rätt bra att vi håller lite koll på vad som är vad. Den här första tallriken kan vi börja med. Då skriver vi så här. Tallrik. Och så drar vi ett streck här så. Det första vi ska göra är att mäta omkretsen på tallriken. Omkretsen är hur långt det är runt om ett helt varv. Och det kan ju vara svårt att mäta med linjal, eller hur, så här. Det blir ju assvårt. Man kanske har måttband. Då går ju det jättebra. Men man kan också ta ett snöre så här. Och lägga det liksom hela vägen runt tallriken så här. Och det är inte supernoggrant att det blir exakt på millimeter. Vill man det så, vilket såklart är bra, så kan man ju till och med sätta små tejpbitar längs vägen. Så att snöret verkligen sitter perfekt hela vägen runt. Men det här, så här kan jag tycka är tillräckligt bra. Då var det alltså här. Så klipper jag av det snöret så här. Det här är tallrikens omkrets. Okej? Okay? Nu ska jag mäta hur lång den omkretsen är också med hjälp av min linjal. Så tar jag bara snöret liksom. Lägger det mot linjalen här så. Och ser att det är 30. Och så lite till. Okej? Okay? Då gör jag en liten rubrik här som heter omkrets. Och då blev det 46 centimeter. Då har vi mätt, alltså då har vi mätt hur långt det är runt hela föremålet. Om vi nu skulle ta och låtsas att linjalen här är som en slags brygga. Som går rakt, eller bro, som går rakt över föremålet här på mitten. Då mäter vi någonting som kallas för diametern. Diametern är alltså det raka strecket som går rakt över föremålet. På den här tallriken så är diametern 15 centimeter. Så skriver man det på nästa ställe här så. Diameter. 15 centimeter. Och nu kommer liksom själva miniräknaren och magigrejen då. Nu ska vi ta siffran som vi fick för omkretsen delat med siffran som vi fick för diametern. Så då skriver jag liksom, för jag har en lite tjock penna, så jag skriver bara U delat med D. Så här, så vet ni om att det här är, jag kan prova att skriva lite försiktigt här, om krets delat med diameter. Ja, det går väl att se. Omkrets delat med diametern. Alltså 46 delat med 15. Ska vi se vad det blir. 46 delat med 15. Ja, det blev ju inte pi exakt. Men det blev ju ganska nära. 3,0 och sen så massa sexor. Och det är faktiskt så att om man skulle avrunda det här ungefär, så avrundar man faktiskt det till 3,1. 3,1. 3,1. Det tycker jag är ganska så nära 3,14. Tycker inte ni det? Men det här måste bara vara en slump. Eller vi tar nästa föremål. Tar jag kryddburken här. Ni kan ju ta vad som helst som ni hittar hemma. Kryddburk.
krydda. Jag försöker vara lite mer noggrann nu så där och titta super noggrant på alla de där små plupparna. Så 17,8 cm i omkrets och diametern, det var bron rakt över. 4. Och sen skulle vi ta omkrets delat med diametern. Ja. Det blev ju någonting helt annat. 3, någonting. 3,3 ungefär. Inte riktigt exakt. Men ändå nära, det hade ju kunnat bli 15 också. Och så här fortsätter man. Nu kommer jag att mäta mina föremål som jag har kvar här. Så får ni mäta era så ses vi om en stund så kan vi bara jämföra siffrorna lite, okej? Okay? Kör! Alltså, det här är min sista siffra här. Och det gäller för den här röda skålen. Jag måste bara visa så att ni inte får för er att det här är något lurendrejeri. Att det här är något som jag håller på och trixar. Utan det här är 3,158. Och det kan man ju tycka, det är ju inte 3,14. Nej, men det är sjukt nära 3,14. Dessutom med tanke på att ja, jag har varit ganska slarvig här med det här snöret. Hur ser det ut för er? Vad fick ni för siffror här? 3,1, 3,3, 3,1, 3,16, 3,15. Alltså det här är ändå lite mystiskt. Tycker ni inte det? Helt random prylar. Så länge de är runda så får man de här siffrorna som faktiskt påminner väldigt mycket om pi. Det tycker jag är lite buga buga magiskt. Och nu måste jag bara få se hur det har gått för er där ute i era klassrum eller fritidsgårdar eller hem. Blir det lika magiskt hos er också? Lägg ut era siffror och tabeller och bilder och allt vad det nu kan vara här nere eller ute i sociala medier. Och glöm inte att hashtagga det hela med Beppematik. Nej, det här med trolleri, alltså, det är inget som jag är bra på. Eller?